Carina Berg om gravidlyckan, fick beskedet i direktsändning, började gråta. Carina Berg fick nyligen ett chockbesked, hennes vän väntar barn. I podcasten Gynning och Berg berättar hon nu om händelsen. Carina Berg, 46, har precis avslutat en hektisk period som programledare för den direktsända musiktävlingen Melodifestivalen 2024. Men som känt kan det alltid ske oväntade saker under en direktsändning. I podcasten Gynning och Berg berättar Carina nu om en viss händelse som chockerade henne. Carina Berg om vännens gravidkamp, jag relaterar. Tillsammans med Carolina Gynning blickar de tillbaka på Melodifestivalen-turnén, när Carina plötsligt säger. Och sen en helt annan grej. Apropå att bli rörd mitt under i sändning. Det var en kompis till mig som var där som jag inte har träffat på jättelänge. Han var där och satt i publiken, säger hon och fortsätter. Jag visste inte var han satt men jag vet att han och hans sambo har försökt att få barn jättelänge. Vi har inte setts i lugn och ro så jag har inte fått tillfälle att fråga men jag vet att det har varit svårt liksom. Och jag relaterar ju alltid så hårt till det, med tanke på hela resan och allt. Carina Berg om bebislyckan, sekunder innan jag är i bild. Carina berättar därefter att hon precis skulle gå in i sändning, men bara sekunder innan får syn på sin kompis i publiken. Så gick jag förbi och jag bara nej men hej, vi pratar om sekunder innan jag är i bild. Så tar han tag i min hand och han bara, vi är med barn, och jag började gråta. Jag bara brast ut, du kan inte säga det nu. Så sprang jag upp på scenen, säger hon och fortsätter. Efteråt så sa han förlåt och jag bara ber inte om ursäkt för det. Carolina blir lika glad över nyheterna. Åh vad fint! Vad fint! Vad glad man blir då! Gud vad spännande, svarar Carolina.